Sicken slarpelle jag är. Ska vi se. Jag blev så i extas eller nåt. Skyller vi på. Ska vi se. Den ska ju slumpa så. Så, jag missade ett kort innan som ska slumpas på målis Etienne Marcoux. Den kommer slumpas mellan allesammans. En. Två. Tre. The Maple Leafs. Toronto Maple Leafs.